Hej, jag heter Stefan Svartling Petersson och är professor i global hälsa. Den 23 maj ska jag tala här inne i universitetshuset och fundera kring vad jag gör som forskare och lärare och hur det bidrar till målet global hälsa. Och fundera på vad jag inte gör och vad vi alla kanske borde göra annorlunda. Så hoppas vi ses. Välkomna!